välkommen back till linkarna. Idag så kommer jag att visa mitt slime-film-babu. Ja! Och det vet så är min skulväska. Skulväska. Sen mycket slime kommer jag visa er. Så jag bara vill ta Marcus och Martinus på mig. Min dator. Så vi hörs när jag öppnat den här påsen. Så vi hörs sen. Okej, jag är tillbaka. Jag har öppnat påsen men det är tomt. Så jag vet att jag ut allt. Slime. Oj. Men ett slime är bara klubb med klubb. Vi kör bara. Jag är inte kär. Alltså, vem hatar matematik? Det vill jag lägga in. Kan ni säga vem som hatar och gillar? Vem gillar matematik? I alla fall inte jag. Ni kan väl komma i beskrivningen och säga, kommentera vem ni tycker om. Kan ni berätta kan ni kommentera vilken om ni tycker om att det finns en länk till och ni som tycker om ni som om ni tycker om den då vill jag veta vilken musik de har som bye. Men nu börjar vi. Så här är det första slammet, det ser ut så här. Kanske inte ser men om jag är så här. Ja. Så här. Ja, det är i alla fall rosa glitterigt slime. Så. Och så jag kan ta ut mitt slime. Kan du gå ut? Men det ska vara ut här. Oj. Här, jag ska lägga in det. Och lyssna. Det. Lyssna. Lyssna. Där. Och där. Där. Ja, nästa. Okej, nu är nästa. Det är samma, det är likadana, helt likadana. Det är glitter. Och jag köpte här slimen. Det går. Kan man inte titta om på film och YouTube? Okej, nu går vi till nästa. Det är sånt här blått slime. Hej gubbe! Men
Inte bra video. Ja, så här ser det andra slimet ut. Det är brunt. Oj. Det är lite konstigt och det är så här bubbligt. Ja, det kanske är det. Ja, men sluta. Så här. Ja, så. Det här är kluddet. Det är slime. Jag har gjort det så att det blir slime. Jag kommer inte säga inre gränserna. Inre gränserna. Jag kan inte det. Så. Okej allihopa, nu är videon slut för den här dagen och den här kanalen. Men jag hoppas ni, vi ses imorgon då. Så hörs vi. Bye, little twins, size.